Rallarruckin sponsras av MJ Hobbyexperten i Hägersten. Hallå rallardrottningar och tågtrubbadurer, Hedlund här från rallarrookin.se med säsongens sista avsnitt av Rallarrookin. Och det passar ganska bra att jag gör en liten specialare. Först genom att stå här, man har byggt om lite hos MJ Hobby, jag är ju i butiken och fått upp den här hyllan med radiostyrd, så gillar du sånt här, då ska du ju definitivt komma hit och kika på, du är väldigt sugen. Men vi ska prata tåg och jag har pratat länge om att vi ska kika på malmloket Ior. Men det räckte med att jag kom innanför dörren och Pierre såg mig, så bara skedde magi. Det blir malmloks special. Tyvärr finns inte tiden att gå in i detalj och berätta allt om de här enorma skönheterna. Så jag rekommenderar dig som vanligt att gå in på jarnväg.net och läsa på om de här monstren, dessa slitvargar, och kolla på när de gick i trafik och vad de gör idag. Men nu tar vi och kollar på modellerna. Hur häftigt är det inte att se dem uppställda så här bredvid varandra? Det var så läckert. Hoppas du verkligen känner den där känslan. Och vi börjar i den här hörnan med Märklins Elok DM från SJ, artikel nummer MA37756. En fantastisk slitvarg, en fantastisk modell. Och jag vill påpeka det. Det är ju inte så att jag har kunnat montera alla detaljer på alla de här loken, så det saknas lite räcken och backspeglar och sånt där. Men titta på den här. Oj, oj, oj. Och jag kommer gå i lite kronologisk tidsordning med dem, för den här var väl först ut och sen så efterföljdes den utav den som vi ska titta på snart. Men kolla på detaljerna. Det här är ju en utav Märklins kanske vassaste, finaste modeller. Du ska ju naturligtvis rätta mig om jag har fel i den åsikten, eller om du tycker annorlunda, kommentera nedanför. Så hoppar vi till Roccos Elok DM3 LKAB Malte, artikel nummer 69757. Och det här är då nästa generationshopp när det kommer till malmloken. Och jag är så imponerad utav de här, inte bara hur de fungerar i verkligheten, men utav modellerna. Där står det Malte också, ser du. Det är fina detaljer som vanligt och jag tycker att det hela högen av de här egentligen är väldigt, väldigt välgjorda modeller. Jag älskar alla nitarna och så de här skyltarna. Och de är stora. De känns mäktiga till och med när de är i den här lilla, lilla skalan. Men speciellt kanske det förstärks av att de står så här bredvid varandra och bara får glänsa. Och det är väl egentligen det enda som behövs rättas till på modellerna. Glansen. För normalt är inte de här glansiga. Men det ska vi komma till sen. För nu ska vi prata om Elok DM3 LKAB 1200-serien. Och jag är inte superinsatt i malmlokens värld. Men till och med jag kan ju se att de har liknande karosser de här två. Föregången, den bruna, och sen den vackra blåa från LKAB. Upprustningen om man säger. Det finns det skillnader i dem, i detaljerna som fläktar och dörrar och sånt där. Det där kan du bättre än jag. Men jag gillar den här, speciellt eftersom jag har sett den på nära håll på Järnvägsmuseet i Gävle. Och den här detaljen gillar jag. Den här loggan. Jag tycker den är umf. Om det beskriver det på något bra sätt. Jag hoppas det i alla fall. Och då biter vi tag i loket som var startpunkten till hela det här. Roccos Elok Ior LKAB, artikel nummer 72658. Och det här är ett tufft lok. Och speciellt den här versionen som du ser på spåret här, för den är vädrad också, vilket gör att den känns så otroligt
mäktig. De ska ju som sagt inte vara välputsade de här, utan de sliter, det ska vara skit och damm och smuts och kol och... den här är, jag tycker att den är så häftig, det här, den här enheten, det här loket. Det är ett riktigt monster och det, ja, det vore häftigt att ha. Så där har de allihopa uppraddade bredvid varandra. Men det är väl någonting som saknas. Vad saknas de här loken? Vagnar. En snabb koll på lite vagnar. Jag har visat dem förut, men här ser du några olika epoker och versioner utav vagnarna. Och med en liten specialare på slutet. Jag tror att du kommer gilla den. Jag gillar den jättemycket. Den här lilla röda lampan som du såg där borta. Det är en av de här vagnarna, men med en specialare, artikel nummer 66285. Det är en malmvagn med slutbelysning, den där. Så berätta för mig, är du sugen på att bygga lite malmtåg, en egen gruva i vardagsrummet? Kommentera nedanför och berätta hemskt gärna. Men nu över till någonting helt annat, apropå vädring. Jag har fått tillbaka mitt RC-lok och jag måste säga, jag är jättenöjd. Jag vet att Tony på MJ Hobby som gjorde det här till mig tycker att det är svårt med de svarta loken eftersom de, ja, han tyckte det var utmanande och de är svarta så att det krävs en del jobb för att få det att liksom skina igenom mot den mörka bakgrunden. Men jag tycker att han har gjort ett fenomenalt jobb och jag är jättenöjd. Min RC6a 1410 har fått nytt liv. Bara kolla och njut när jag ställer upp henne. Jag har ingenting att klaga på. Tack så mycket för hjälpen, Tony. Kolla till och med detaljerna där vi skiten vid vindrutetorkarna. Vad tycker du? Kommentera och berätta. Blev det snyggt? Blev det bra? Då var den här säsongen utav Rallarookin slut. Tack så mycket för att du har följt mig och kollat på avsnitten. Och har du missat någonting utav något Rallarookin jag har spelat in, så finns alla avsnitt i en spellista här på min YouTube-kanal. Jag har ingen aning om när Rallarookin kommer tillbaka i nuläget. Det finns en plan på tidigast i augusti. Mycket på grund av hur säsongen för modellrallande ser ut. Men också beroende på att, som du kanske märkt, så har jag haft otroligt mycket att göra i övrigt jobb den senaste tiden. Vilket har gjort att jag inte kunnat leverera avsnitten direkt i tid så som jag har velat. Du ser ju bara på det här avsnittet som inte kom klockan 5 som jag ville leverera det. Så att mitt schema ser lite annorlunda ut, så därför så blir det en paus i Rallarookin på ett tag. Men jag kommer fortsätta att uppdatera det både på min Instagram och förhoppningsvis också med någon video när jag väl hinner att bygga på dioramat till exempel. Men en regelrätt säsong av Rallarookin kan komma och dröja. Jag återkommer med info när och var och hur. Var det ens korrekt att säga så? Jaja, du förstår vad jag menar. När och var och hur, jag vet mer. Under tiden så har jag en uppgift till dig. För nu har jag provat att göra Rallarookin ett ganska bra tag. Men under tiden Rallarookin har paus så finns det fler Rallarookies där ute. Nu har du sett hur man kan göra på mitt sätt. Nu ska du hitta ditt sätt och visa din tågpassion. Så filma tåg, filma din modell, visa vad du bygger och sprid den här fantastiska tågpassionen på internet. Det finns så många Rallarookies som sagt, och är du en av dem, eller om du är proffs, så sprid det. Ta över YouTube med massa tågklipp. Men som sagt,
Tack för att du har kollat, verkligen. Så hoppas jag vi ses snart med tågnörderi och annat. Jag kommer fortsätta mina let's plays och sånt där. Men ta hand om det. Och så ses vi väl snart, eller hur? Tjo! Stort tack till min sponsor MJ Hobbyexperten. De har Nordens största hobbybutik i Västberga i Stockholm. Och hur många år som helst utav erfarenhet av modelltåg och modellrallande. Jag köper majoriteten av mitt material härifrån. Och har du möjlighet att besöka butiken så tycker jag du ska göra det och bara gå in och njuta och titta på tåg och dregla. Har du inte möjlighet att åka till butiken så kolla in deras nya, fräscha hemsida. Hoppa in nu på mjhobby.se.